Mike, tredje målet för säsongen och tredje hemmasegern. Hur mår du just nu? Mår bra faktiskt. Skönt att vinna hemma igen. Behålla att vi har tagit tre poäng nu. Tre segrar som du säger. Fyra mål igen på hemmastadion. Det känns jättebra. Bra för självförtroende, bra för laget och kan inte bli bättre. Vad säger du om matchen då? Hur tycker du den var där ute? Vad vi visste ju de skulle spela. De sjönk ju hem rätt så mycket. Första halvlek vi skapar, men tyckte väl att sista tredjedelen kom inte riktigt. Vi hade några lägen. Paulinho hade bra nick. Men sen så kände vi att de skulle inte orka hela matchen ut. Och vi kunde liksom andra halvlek köra på och fortsätta. Då får vi in ett mål och då känner vi att då finns det go i laget. Så bara kör på. Du gör 2-0-målet. Det ser inte helt otagbart ut. Berätta om skottet. Jag får en boll, jag tror det var Max. På vänsterkanten där och tänker och driver in. Drev in då. Fick någon på mig, jag tror jag dribblade och sen sköt jag på första stolpen då, lågt. Inte så hårt, men den var väl placerad så. Så målvakten tog bort, gick in, hittade hörnet och det viktigaste att det blev mål i alla fall. Det var skönt att få göra fler än ett, eller ja, vinna med fler än en boll. Ja, faktiskt. Senast gjorde vi bara ett mål mot Brage och vi kunde gjort mycket mer. Och det är skönt att vi får ut det idag i alla fall. Tre mål helt okej. Vi har problem med målskörden, så jag hoppas det släpper nu. Kviding på torsdag. Det ska bli kul att åka dit. Lång resa i alla fall. Känner inte till Kviding sådär, men det ska bli kul. Liksom, nu är vi vinner här. Försöka få en vinst på bortaplan också. Försöka bryta den sviten så att vi känner att vi kan spela bra på bortaplan också. Tack så mycket.